Det hörs ibland en rättmätig klagan över att vi i vår tid vanvårdar vårt språk. Att vi inte värnar om detta märkvärdiga och mäktiga redskap som under tusen och åter tusen år har förfinats för att vi ska kunna kommunicera med varandra och som ger oss oändliga möjligheter att lösa konflikter med andra medel än med knytnävar och vapen. Och visst är språket en levande organism som måste få utvecklas och förändras och leva med sin tid. Men det finns ord och begrepp som vi måste vaka över med särskild ömhet. Ord som bara inte får urvattnas och förvridas och som vi måste försvara med allt vad vi har. Därför att de där orden bär på ett innehåll som utgör viktiga fundament i vårt gemensamma samhällsbygge. Ordet demokrati är ett sådant. Kanske det viktigaste av dem alla. I Svenska Akademins ordbok, står att läsa att demokrati är en styrelseform i vilken makten vilar hos folket, det vill säga där alla myndiga medborgare deltar i eller har inflytande på ledningen. Folksuveränitet, folkvälde, mångvälde, motsatsen till envälde. På många ställen runt om i världen är det ett okänt begrepp eller också ett hotat begrepp. Så också här, tyvärr. Vi har i Stockholm under de senaste 60 åren gång på gång fått bevittna hur demokratin har satts ur spel av de som vi har tillsatt för att vara de främsta värnarna av just demokratin. Där mångväldet har ersatts av ett, om inte envälde, så i alla fall av ett fåvälde. Där några få framför våra ögon gång på gång har våldfört sig på sådant som har varit viktigt för oss, som har legat oss varmt om hjärtat, något vackert vi har fått i arv av dem som en gång levde här före oss och som vi så gärna hade lämnat vidare till våra efterkommande, världens kanske vackraste huvudstad. Gång på gång har vi tvingats lyssna till fåvåldshärskarnas högljudda rop om att utvecklingen måste ovillkorligen, obönhörligen framåt, samtidigt som de med sina raka linjaler dragit raka streck kors och tvärs över vår fina gamla stad, över Klara kvarteren med sina gamla vindlande och slingrande gator och gränder, och där de på rekordtid lyckades fördärva en av de vackraste och mest välbevarade stadskärnorna från 1600-talet. Och nu har de åter dragit sina långa raka streck, den här gången över Slussens geniala klöverblad. Vad är egentligen värdet av historia om vi aldrig lär av historien? Den har en otäck förmåga att vilja upprepa sig, och misstag och övergrepp begångna i det förflutna begås igen och igen och igen. Maskinkulturen erövrar oemotståndlig världen, medan kampen för det sköna förlorar sig i verklighetsfrämmande esteticism. Vi har inte behov av en gammal kulturs urvuxna former för att uppehålla vår självaktning. Så lät det i en stridsskrift från 1931 med det talande namnet Acceptera. I hast hopkokad av några Stockholmsarkitekter, uppenbart inspirerad av den franske modernisten Le Corbusier. Han som ju hade proklamerat att hus, det var ingenting annat än maskiner att bo i. Idag vet vi att de hade fel och att kampen för det sköna inte alls förlorar sig i någon verklighetsfrämmande
esteticism? Eller vet vi verkligen det? Ekot från 1931 ringer ännu i våra öron. På nytt tvingas vi lyssna till dem som gapar om att ingenting får stå i vägen för utvecklingen som ovillkorligen, obönhörligen måste framåt. Och som på fullaste allvar verkar för att Stockholms status som riksintresse ska upphävas. Och att medborgarnas, det vill säga vår, hävdvunna och demokratiska rätt att ifrågasätta, påverka, överklaga galenskaper som sker i vårt gemensamma vardagsrum ska begränsas till ingenting. Man omtalar ofta oss Stockholms älskare som utvecklingsfientliga och bakåtsträvande nostalgiker som motsätter oss all form av förändring och utveckling och som vill förvandla Stockholm till ett stagnerat museum över det förgångna. Det är inte sant på något vis. Men om man envisas med att kalla stålstaketet och Waterfront Building för utveckling, och om man kallar den 8-filiga trafikleden ut med Skeppsbron för utveckling, och om man kallar det monstrum till Nobelmuseum som man vill förära Blasieholmen med för utveckling, och om man med utveckling menar arkitektur som är medvetet skapad för att harmoniera så lite som möjligt med den gamla omgivningen och som är fullständigt rensad på begrepp som ödmjukhet, lyhördhet, samspel. Och om man med utveckling avser att förtäta och förhöja staden med vulgära klossar av betong och stål och glas för att ge Stockholm en ny, spännande skyline i tron att det skulle sätta Stockholm på kartan, väcka internationellt intresse och generera ökad turism, när det kanske är tvärtom, Stockholm i sin nuvarande silhuett som lockar och tjusar och gläder såväl oss stockholmare som våra turister, Tornspirornas stad. Om det är att kalla utveckling, ja, då är vi väl utvecklingsfientliga. Bygg gärna. Bygg gärna. Men varför kan man inte låta kvantiteten ge lite rum för kvalitet? Jag har kanske inte tittat efter tillräckligt noga, men jag har då aldrig sett en turist ställa sig till rätta framför Waterfront Buildings groteska stålskelett för att bli fotograferad. Inte heller har jag sett Clarion Hotels omänskliga svarta mur vid Norra Bantorget pryda några vykort som skickas hem som en hälsning från Nordens Venedig. Så än en gång måste vi rusta oss till försvar av vår stad. Än en gång får vi dra ut till Mälardrottningens räddning. Vi som älskar vår gamla Mälardrottning för den hon är. Snart 800 år gammal, lite skev, lite vind, lite sliten och lite opraktisk så här i sin höga ålder. Vi som älskar hennes rynkiga lilla ansikte, där ju varje liten rynka är en fåra som tidens plog har plöjt och där minnet har strött sin rika sådd. Hon som är som en kär gammal vän. För 50 år sedan stal de våra hus. Nu rövar de själva stadsrummet. Eller urbaniserar, som det heter när fåvåldshärskarna talar. Nu tar de parkerna, gårdarna, lundarna, täpparna, plättarna, utsikterna. Platser som saknar skydd och värn. För hur påmärker man en utsikt? Hur påmärker man en upplevelse? Någonting man inte riktigt kan ta på, men som ger själen den där lilla extra upplevelsen en sömnig morgon på väg till jobbet. Naturen har sina värnare och försvarare. Är det kanske inte hög tid att Naturskyddsföreningen får en syster i en stadsskyddsförening?
och till den som tror att försvaret är brutet och att kriget om Slussen och Blasieholmen, om Karlstads park och alla tusen andra hotade ställen i vår stad skulle vara över, så vill jag använda ett av Winston Churchills berömda uttryck. Det här är inte slutet. Det är inte ens början av slutet. Men det är kanske slutet av början. Tack så mycket och ha en trevlig kväll och kämpa väl, så ses vi på barrikaderna.